Men framförallt måste vi gå på Stångaspelen den 12-14. Stångaspelen, gotlänningarnas egen olympiada. Och där blir det ju varpa och perk och mycket sådana här, va. Och därför tycker jag att det är en sån här sak som man måste se när man är på Gotland. Därför att då är alla gotländska idrotter samlade. Det återkommer vi till Stångaspelen innan. Och du ska till DM i Gotham också den här helgen. Då har vi också DM-tävlingar. Ja. Detta om sporten på Gotland framöver här i juli. Nu har klockan blivit 7:15. Dags för Gotlandsnytt.